Då är det så här att vi ska prata om världens mest kända idiot. Den klassiska romanen Idioten skrevs av den ryska författaren Fjodor Dostojevskij i slutet av 1800-talet. Han är en av de mest lästa och betydande författarna genom tiderna och hans böcker har blivit översatta till över 170 språk och dramatiserats och filmatiserats otaliga gånger. Idioten handlar om Furs Myshkin som är så godhjärtad att han tas för en idiot. I Sankt Petersburg möter han våldsmän, bedragare och hycklare men bemöter dem med godhet och förståelse. Något som tycks provocera. Nu tar Dramaten ett nytt grepp om klassikern. Vi har besök av Melinda Kinnaman och David Dencik. Välkomna hit. Tack. Två olika roller i den här pjäsen. Vilken? Jag spelar idioten Furs Myshkin. Just. Och du? Jag spelar Adelaida som är dotter i en familj som tar sig an idioten kan man säga. Mm. När du skulle läsa Idioten för första gången inför den här, hur gick det då? Det gick ganska bra. Jag somnade ideligen. Nej. Jo, men den är väldigt, väldigt lång. Det var 750-800 sidor och så tät bibeltext liksom. Och väldigt många namn och skeenden och lite gammal kändes den första gången jag läste den. Så just, det tog mig flera månader. Sen läste jag den andra gången och då var det mycket roligare. Och om man går och ser den när ni gestaltar den, vad får man för upplevelse då? Ja, det här är ju en modern version som Mattias Andersson, regissören, har satt den här berättelsen i nutid. Så att det är inte den här 750-siders ryska gamla... Den blir tre timmar med paus. Mm. Men jag menar, även den ryska gamla versionen måste man ju säga är ju en klassiker som fortfarande är i allra högsta grad levande tycker jag. Inte minst frågan om godhet och idioti. Liksom. Mm. Som ju är den som ni också tar upp. Ja, absolut. Absolut. Vi tar inte upp så mycket frågan om idioti. Det är någonting Dostojevskij påstår att det är nästan ett självporträtt. Ja. Men absolut, det finns teman om godhet. Och, men framför allt tycker jag, nästan nu spelar jag Myshkin, är hur de andra karaktärerna ser på honom och hur de tolkar honom. Mm. Och vissa blir väldigt provocerade. Adelaide har en ganska tidstypisk bild på att han bara är något produkt, något patriarkalt, stereotypt, reproducerande, heterosexuellt, normativt, någonting sådär. Och han vill ju bara vara snäll. Han har inte läst om texterna. Om man bara tar grundfrågan så handlar det väl om godhet. Han är snäll, men uppfattas eller anklagas av sin omgivning ibland för att vara dum. Ja, om man ska eller ha vikarierande motiv eller att vara en fuskare. Man misstror alltså en godheten. Ja, man kanske både ibland har svårt att ta den på allvar och sen kanske man tycker att han är naiv. Mm. Vilket han är. Och vissa liksom idealiserar honom och nästan liksom förgudligar. Så att, ja, det är väldigt... Alla ser honom på något väldigt olika sätt. Ja. Och på det sättet kan man kanske känna igen sig själv i de andra karaktärerna framförallt. Möjligen i idioten också. Mm. För att alla reagerar på olika sätt. Och det berättar mycket om hur vi ser på godhet idag, tror jag. Men om Myshkin skulle vandra ut från Dramaten och ut på stan och existera i Stockholm 2015 som en helt vanlig människa. Hur tror ni folk skulle reagera på hans sätt idag? Jag tror att han lider av en empatistörning och de skulle skicka honom till någon psykakut antagligen. Va? Oh, jag tror det! Ja, men för han är så snäll. Och det som är så ovanligt med honom, det är att han gör ingenting för egen vinnings skull. Mm. Han gör ingenting för att han ska få något ut av det. Och det är en väldigt, väldigt ovanlig sak att göra. Mm. Hur mycket sånt ser du idag? Aldrig. Det finns inte. Jag ser det ingenstans. Jag tror till och med i sina kärleksrelationer till andra människor att man ser man har en egen ingång och den här partnern skulle passa mig i livet i stort så tänker man ju inte inför sig själv. Men gud vad cyniskt tänk. Fast jag tror nog det är så. Kanske även för dig. Jag tycker inte att det behöver vara cyniskt. Jag tycker att det är naturligt. Jag tycker, nej men om man nu pratar om det här med godhet. Jag satt till exempel och läste DN häromdagen så var det en intervju med Kjell Bergqvist och allt han har gjort nu med flyktingarna. Och så var det någon som kom förbi och som sa liksom, ja gud vad han får press för det där. Och då kan man tänka så här, ja det får han, men framförallt så gör han ju någonting bra. Men det är klart att det alltid finns liksom, man får ju någonting själv också när man gör en god gärning. Och jag tror faktiskt som David också att det är liksom en del av det att säga liksom att
Nej. Fast det är ju härligt att vara. Alltså att vara snäll ger ju en inre tillfredsställelse. Precis. Men inte alltid en yttre. Men då gör du det. Nu sa du, bekräftar det. Ja. Det ger en inre tillfredsställelse. Du mår bättre. Menar jag inte, alltså, eller man själv får en bättre självkänsla. Myskin däremot, idioten, han tänker inte så. Vågar jag nog på. Så nu har jag jobbat med honom i 2 månader. Han tänker inte att jag ska må bättre genom att hjälpa dig. Han bryr sig inte om sig själv. Och det är därför han lånar karaktärsdrag av Jesus. Eller vår bild av vem Jesus kan ha varit. Mm. Och han lånar karaktärsdrag av barn också. Som ibland också kan göra söta saker. Och väldigt elaka saker. Och väldigt elaka. Ja, visst, men jag menar, det är lite, han funkar inte i vårt rum riktigt, tror jag. Och sen är det ju fascinerande, för han tror ju alltid... Alltså socialt så blir det ju så här. Han tror ju alltid att folk menar vad de säger. Och så... vi menar ju inte alltid vad vi säger. Mm. Utan... Sådana är jag också. Mm. Ja. Du menar att aldrig du tror... vad du säger. Jo, men att man lyssnar på folk och bara, man hoppas att det stämmer. Man har blivit lurad en och annan gång. Men det är vad han känner. Hur känner du inför att komma tillbaka till scenen och möta mig så här? Det känns bättre och bättre. Jag har varit ifrån teatern och scenen i 8-10 år snart. Dramaten har inte varit på 10 år. Så det var en lång resa. Framförallt innan vi kom igång med repetitionerna. Men nu har vi mött publiken 2 gånger. Mm. Vi har premiär på torsdag. Och det är inte lika chockartat som jag trodde det skulle vara. Det var faktiskt värre när jag tackade ja till jobbet. Då låg jag och åmade mig och tänkte, nej men nu det kommer aldrig att funka. Och så. Mm. Men nu är vi så mycket nere i materialet och med varandra. Och man luktar bara armsvett överallt. Så det är liksom, det är lugnt. Jag letar efter ringarna, men det verkar lugnt. Jag tog deodorant på mig. Jag har skrivit upp. Tack för att ni kom. Lycka till på torsdag. Tack så mycket. Idioten. Verkligen. Idioten, en riktig klassiker som man nästan ska ha koll på. Och vill man få det på ett väldigt modernt sätt så kan man gå på Dramat. Premiär på torsdag.